ingredienser brukar bestå av apelsinjuice, något vi hoppas är yoghurt, och apelsinklyftor i juice. Wow! Så det verkar som att det här är apelsinklyftor i gelé. Interesting. Så min frukostmacka, lite teriyaki-kött och nudlar. Nu har vi bytt rum igen och jag tänkte visa hur stort det är. Precis lika stort som det var. Så, det var det. Första dagen i att utforska Tokyo. Det är lite läskigt här för alla är jättetysta. Man får typ inte prata. Det här är liksom, vi står nu på en station, tunnelbanestation, och vi är de enda som pratar. Vi hittar mor och mamma, mor och pappa. Det känns lite bättre på något konstigt sätt. Jag vet inte varför, men stor byggnad i alla fall. Väldigt högt upp. Nu är vi 100 meter till upp och det är rätt så långt ner nu. Nu börjar det bli lite läskigt här faktiskt. Det måste jag erkänna. Nu är det över nivå. Ja, nu ska jag göra det. Det här, mina damer och herrar, det här är vitlöksbröd. Vad är det här? Strömming. Det här är liksom, man jämför med min hand där. Varje gatuhörn i Tokyo hittar du en vending machine. Varför har vi inte det hemma? Seriöst, någon borde fixa det. Skitbra. Nu går vi. Det är galet mycket folk. Idag ska vi vara nördar. Idag ska vi gå och kolla på ett animecenter. Och Pokémon. Och Pokémon. Pokémon. Alla iPhone-skal man någonsin har kunnat drömma om. Det är också chilexaker. Haha, äter man fisk efter sin mat? God morgon. Så idag är det lite trädgårdsdags. Besöka kejsarens plats och se på lite blommor och lite grönt. Inte i palatset då, utanför. Nej, vi får inte komma in i platsen. Nej, jag vet inte, men det känns som att de bytte arkitekt när de kom typ en våning upp. Shita Street. Här är Choco. Och den här färgen var cool. Här bakom mig har ni vinlagret. Här har vi sakerlagret. Lite större. Här är Shoko är bara på andra sidan väggen, så vi är verkligen mitt i Tokyo. Men det ser ut som att vi har hittat till någon regnskog av något slag. Det är fantastiskt fint här. Kolla liksom. Kolla träden. Jag vet inte vad ni åt till lunch, men jag åt i alla fall 12 tallrikar sushi, en stor skål med misosoppa, och ja, ett gott försök på att få i sig en flaska sake också. Där är kön till ett museum. Jag vet inte om ni ser, men det sträcker sig runt hela parken. Typ helt varv. Hallå! Nu är vi på zoo. Vi har precis kommit innanför dörrarna till ett av Tokyo Zoo. Och vi ska precis gå och se pandor. Yeah. Här har ni en örn. Här finns det även gamar och grejer. Alltså burarna är något små. Som jag förstått så är det här ett av de här mer välmående zonerna. Och de har galler istället för glas. Så ja. Vad tror du? Oj! Oh. Stor fråga att flytta på sig. Oj, han svarar. Jessica känner igen sig för det är på morgonen. Här är en väldigt, väldigt liten sköldpadda. Han går så bastant liksom. Hej kompis. Hallå. Hej kompis. Det är lite coolt där faktiskt, för Det verkar som att de inte har ut alla djur samtidigt, utan de tar ut dem i ett par timmar i taget så att de får vila lite grann. Och sen så är det ofta så att de signalerar till djurskötaren, som elefanten ville ut till exempel, eller ville ha sin kompis. Då gick djurskötaren och hämtade kompisen. Så det verkar som att de blev väl händertagna här i alla fall. Hur gott det går eller? Ja, för att vara i fångenskap. Och det står hela tiden skyltar om att ibland så stänger vi vissa områden för att hålla djuren vid god hälsa. Inte stressat för mycket. Nej. Så det är väl bra under alla omständigheter i alla fall. Det ser ut som en liten blandning mellan räv och varg. Ja. De står här inne medan de matas och de gör i ordning buren under tiden. Så de är inte här inne länge i alla fall. I ett Paris-jul. Vi fick gå till en evighet för att komma hit och det är läskigt, men utsikten är helt okej. Där ser ni Disney-slottet. Där har vi törnar och törnar och där har vi ett berg och där har vi hur långt ner det är för er som undrar. Den vägen också. Kul! På kontäpplet. Den var god. Jo. Jag tror att det är en högtid på gång här, men jag kan inte riktigt klura ut vilken dag. Per haft två öl, han vet ingenting. Jag tror det är julafton. Jag menar, det ser ut som en tomte, fast orange. väldigt tur att vi inte säljer djur så där hemma, för då skulle jag köpa en ny hund varje helg. Jag kom på att jag har ju glömt att visa er våran fantastiska utsikt här. Vi har det så fint! Tada! Grannbyggnaden! Myspis! Så idag är det sista dagen i Japan och vi är i en trädgård. Riktigt fin. Men det är stora jäkla spindlar överallt. Och då menar jag inte såna här små saker, utan alltså de är svarta och gula. Det är AIK-spindlar. Ja, ungefär lika stora som handplatan typ. Jättekul! Ja, vi går inte utanför den asfalterade vägen, utan det är vår gräns. Utanför där är det bara spindelnät. Dödszon. Ja, precis. Och sista dagen i Japan och vi är inte så jätteglada över det, om vi säger, ska vara helt ärliga. Vi har haft det väldigt bra här. Vill inte hem. Vill inte alls hem. Funderar på att flytta hit faktiskt. För 24 timmars resa hem känns sådär, om vi ska vara helt ärliga. Men ja, vi gör det mesta av det vi kan idag. Vi njuter så mycket vi kan. Och titta där, det här ser ut som någonting Monet har målat. Hörni, berätta vart vi är någonstans. I New York! Yay! Nej. Vart är vi någonstans då? Vi är faktiskt i Tokyo fortfarande. Ja, men... Vi är på Odaiba. Odaiba som är? Som är en liten ö utanför centrala Tokyo. Man kallar det kort och gott Odaiba. Så ja, vi tog en liten monorail hit. Bara för att få lite mera sol. Så omogen. Det var en liten trappa det här. Okej, jag förstår inte riktigt hur det här gick till. Jag var skiträdd förra gången vi åkte Paris-hjulet. Och nu sitter jag här igen. Vad glömde jag där borta? Din keps. Samlar då? Ja. Sitter en päron med sin keps. Nu sitter vi här igen. Och jag kommer antagligen vara helt skiträdd, för det här är jäkligt högt. Men det är väldigt coolt, så att vi får se om vi överlever. Vi återkommer. Hon berättade precis att det här Parishjulet är 150 meter över marken. Jag vill ner. Och vi är en tredjedel upp ungefär. Ska vi gunga lite? Ja, du gungar. Vi överlevde, även om jag faktiskt låg på golvet vid en du satt på golvet en liten stund. Men annars överlevde vi.